Men han är ledsen. Varför är han... Nej, nu, det kommer en bil där nu. Kommer de skjuta honom nu? Nu vet de att han är där ju. Eller... Nej, kommer han ta livet av sig? Titta på filmen. Kommer han ta livet av sig? Men vad kommer hända med bebisen då? Nej, men kan du inte bara säga? Vad... Titta på filmen. Men jag förstår inte, vart är det de ska åka nu någonstans? Nej, hon kommer ju dö. Hon som var med i bilen där nu. Ja, alla eller dör. Är det han? Alla nej, dör. Men sluta! Säg inte det då! Okej, förlåt. Men är det där någon taskig person som de träffar där? Okej, vad kommer hända här i huset nu när de stannar? Kan du bara säga vad som kommer hända? Ja, han dör. Dör han? Ja, han dör. Men det kan du inte säga! Han kommer inte dö, du väl? Du frågar ju.